Vädret i Göingeskolan är strålande denna kväll. Här har vi allsång på gång. Sjung med i visan du hör. För vi ska bli en strålande kör. Sjung med och känn med en gång. Att nyckeln till glädje är sån. Varenda en med TV-atten. Vill vi nu ha som sjungande vän. Kom igen, Göingeskolan, sjung med. Tack så mycket, Göingeskolan. Ha en fortsatt bra kväll.